Tjena brudar. Inget går upp mot att olja in sig och steka sig lite. Men inget är värre än smärtan och besvären med sand i lederna. Nu finns det en snabb hjälp. Antisand. Inget mer sandigt rivigt obehag. Och den gör min plast otroligt mjuk och böjlig. Ser bra ut, Raquel. Och antisand kommer i en ny härlig Malibu-doft. Mm, doftar exklusivt och trendigt. Så låt inte sandfyllda leder förstöra din dag. Spraya bort det med antisand. Hej, finns i butiker överallt.